Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nästa, Hägerstensåsen.
telefonplan. Thank you.
torget. Tunnelbana mot Hässelby strand, Skarpnäck, Farsta strand och Hagsätra ersättningsbussar för Saltsjöbanan och bussar mot Nacka och Värmdö. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåget går till Mörby centrum. Thank you.
Jag måste.